Vi ofte tror ikke fikkene bedre byrjan og tar litt vel fram igjen oss umalen. Hette I gang den halva fyrreholdet, men tofta mener ikke noen neiver til å kjøle skala mål. Her det Amir Keita og Johan Simon Edmundsson som ferne ved Baltman. Keita skjuter, men regger beint ved synet av. Ta I fyrreholdet rekommende helt, blir NSU I eisen I trusta. Einar til Hansen legger bøltene fire, men Karoli på tempken skjuter opp om. Beiline allopsenere. Flere skott for å mål og distrem blir spennende. Amir Keita skjuter, men mener Johansson bjerger. Olli Olsen tekker flyspark med bøltene fire opp om. Så det Runovic en gang. Både løtjen legger bøtten inn til Karoli på tempken, men Lada Filipovic bjerger. Vi også tror ikke etter på spill. Hesa fyrer en dente til Amir Keita, men han får ikke bøtten inn om. Håvast tar nekve møvleggene enda fyrer holdleggere maleser. Men så ikke lenge. Tver minutter inn I setten og holdleggere hender hetta. Johan Simon Edmundsson får bøtten og skjuter. Meinar Bjarkar først I atlovet, men bøtten for utlålet Olsen, så 8-0 til B8 Trus. Runavishingen misset tog ikke måte. Ta kjempe hardt, så ofte om Jauna. Karoli på tempken til Jan Marsen Morsensen, men han skyder lengt opp hun. Så det etter tofta menn som fer. Andre Olsen til Amir Keita, Men en annan fyr bjergar mennär Johansson och Jannes Umalun. Allt I allt en spännande och jön grann uppgör som kunde koppa boa vägen. Men det var så bjort och trusch som vann 1-0 och får ställa till min kylning Simon. Det är lite nu en öron plåse som ger vi ägång till Europa Cup fotboll nästa år. Det känns svårt, det gör det. Det är skäl att det är med bjort trusch och åka hemma vettel. Men det är nog en förstå. Vi bjort kom fram så må vi råkna vis ner uppgörst. Det är bra. Tar jag några landsspelare som kanske vara sin tuncher och... Självande, tack hårdt vid på. Vi drar alla frustrer och välfyrer och vi kallar 100% av alla tröna. Det var som vi manglade oss just det. Det tar spel av en gående öst och värja väl. Och akkurat alla spel, Kajdic och som det borde göra för att bli färdigt. Så det var sagt han så klarar inte. Ja, det är allt stolt av en modern SOI. Särskilt Ronaug.